När jag ska förenkla algebraiska uttryck så grupperar jag ihop tal som ser likadana ut. Och här har jag två stycken termer som ser likadana ut. De här båda innehåller ju x, som jag har fyra stycken sådana termer. Och så sen har jag fyra stycken sådana. Sen har jag tre stycken till sådana. Så har jag sju stycken totalt. Så därför har jag sju stycken x totalt. Sedan har jag 6 och 2. De ser likadana ut. Det är ju vanliga konstanter. Så 6 minus 2, det är 4. Så då får jag 4. Sådär.